Ja, Henning Hauge, 17. mai. Grattis, säger man så. Tack för det, man säger så, ja. Stämmer. Hur firar du det på svensk mark då? Ja, det blir väl lugnt i Borås och spisa en bättre middag och kanske ta med en öl. Det blir rätt så lugnt. Tråkigt att inte vara i Norge sån här då. Ja, det är det jo. Men samtidigt så är vi fotbollsspelare och vi får inte varit med på den stora festen oavsett så det blir väl rätt så lugnt om man är i Norge också. Var Stefan Ishizaki var lite snäll mot dig då, berätta. Ja, jag köpte nog kaka hört så jag glömde att komma in i garderoben och få spist den. Det är schysst. Det blir fint. Ja. Ja. Nu är träningen idag då. Vi har ett par dagar kvar till Helsingborgsmatchen. Hur har det sett ut här? Nej, det är väl som det brukar vara för match. Det är rätt så lugnt. Jag har tränat lite offensivt på samhandling och offensiva mönster, så det är väl det vi har gjort idag. Niklas Hult är med och tränar fullt också. Är det kul att ha med honom? Nej, det är inte. Han är full av skit som vanligt, så han är som han brukar vara. Det är precis som vanligt, ja. Du, senaste matchen då, hur har ni pratat efter den och vad tar ni med er och så vidare? Nej, lite sån typiskt som hur han har varit hela säsongen, lite för dålig första gång och så reiste oss i andra. Så vi må skärpa oss i första gången som det har varit ganska många kamper i år. Ändå styrkebesked att vara obesegrade och flera raka segrar. Ja, absolut. Vi har ju, även om vi inte har varit helt på toppspelmässigt, så har vi tagit med oss poäng och vi är i toppen, så vi är på gång, absolut. Och Helsingborg leder tabellen så här långt. Vad vet du om Helsingborg? Nej, jag vet att de har mycket duktiga spelare, en väldigt snabb vänster ytter som vi måste passa upp för. Bra centralt mittfält. Ja, generellt ett bra lag, så blir det tuff kamp.